inbjudna gäster, mina damer och herrar. Invigningen av ett huvudbibliotek är en stor milstolpe i ett kommuns kulturväsende, och så är det också för vår del. Många år så har verksamheten täckt rum, inte Erik Stenvalls 16 kvadratmeter stora vinstlokal, men i alla fall i en lokal i andra våningen här i närheten. Märk väl, huvudbiblioteket i andra våningen. Då förstår ni att kommuninvånarna och personalen har väntat på en ny lokal som på solens uppgång. Och nu har ju då solen sist och slutligen stigit upp i all sin glans. Jag tror att ni alla vet att Pedersöre blev stor kommun 1977. Om det funnits en del samarbetssvårigheter vid kommunsammanslagningar, så kan vi idag konstatera att enigheten har varit stor, vilket har betytt mycket för den positiva utveckling som vi haft. Enighet har alltid varit en styrka när man försökt bygga upp någonting tillsammans. Och det är klart att vi hoppas innerligen att vi kan hålla samma endräkt också i fortsättningen. Det behövs med tanke på de utmaningar vi ställs inför i framtiden. Det medför naturligtvis också att vi i motsats till de flesta kommuner måste dämpa tillväxttakten, det vill jag säga vid ett tillfälle som det här, för att tillväxttakten har varit för hög på vissa områden. Dock bör understrykas att kommunen också i framtiden bör slå vakt om periferins utveckling och försöka förhindra en befolkningsminskning just i periferin. Alltså vi ökar folkmängden ökar i hela kommunen varje år stadigt, men det vill vara vissa svårigheter i periferin. Jag skulle säga att här har biblioteket en viktig social funktion som samlingspunkt och som informationsställe för byn i fråga. Jag vill idag säga att jag anser att våra många filialbibliotek behövs, trots att andra tongångar hörs under årens lopp, också från undertecknats sida. Våra skolor och åldringsvården kommer att kräva de största satsningarna de närmaste åren. Befolkningstillväxten förenad med krav på bättre och större utrymmen gör att lågstadieskolorna har ett skriande behov av tillbyggnader och renoveringar. Vi kan säga att vi idag har 15 lågstadieskolor, det här är vi mycket stolta över och vi vill också bevara det. Det är en rikedom också i mycket hög grad. Tyvärr så hinner inte staten med i svängarna, för det kommer endast ett fåtal byggnadslov per år till Vasalen. Och i den takten kommer man aldrig att kunna bygga bort det behov som finns. Det här betyder också tyvärr att kommunerna med helt med egna medel ibland måste göra satsningar som statsmakten borde bekosta till största delen. Biblioteken tror jag och tycker mig har upplevt har fått ännu mindre, och nu hoppas vi förstås att staten snart ger en duktig dosör för dessa fina utrymmen. Om vi nu håller oss lite till storebrorstaten, så vill jag säga att vi anser att statsmakten bör minska sitt inflytande över kommunerna. Trenden har tyvärr varit den rakt motsatta de senaste decennierna. Man har visserligen ökat statsbidragen, men då kommunernas skyldigheter har vuxit ännu snabbare, så har det här betytt ökade utgifter för kommunerna. Därför så har också uttaxeringen per skattöre stiger oroväckande i våra kommuner de senaste åren. Allt talar för att skatteres priser fortsättningsvis kommer att stiga, därom vittnar förslaget till statsbudget för nästa år som nu håller på att behandlas, eller som har börjat behandlas i riksdagen. Planerna på att skapa ett smidigare statsbidragssystem för kommunerna stöder vi varmt. Det här får då inte emellertid inte betyda att kommunerna får mindre medel att röra sig med, utan denna kostnadsfördelningen måste vara ungefär likadan som förut.
Men systemet borde utvecklas i den riktningen att det blir mindre detaljerat och centralstyrt så att kommunernas rörelsefrihet skulle öka. Kommunerna har ändå bättre möjligheter att prioritera det som är viktigt än vad staten har. Jag vågar säga, och jag tror att ni håller med mig, att vi vet bättre och känner bättre de lokala förhållandena än vad man gör vid skrivborden i Helsingfors i det centrala ämbetsverket. Kära vänner, jag ber att få hälsa er varmt välkomna till Pedersöre huvudbiblioteks invigning. Speciellt riktar jag mig till Svensk-Finlands biblioteksmamma, biblioteksrådet Siw Petrell, som till vår stora glädje har ställt sig till förfogande idag och många, många gånger i våra biblioteksfrågor. Också mycket i strävandena att få denna, som vi tycker, fina bibliotekslokal. Med spänning väntar vi på vad festtalarens Ulrika Wolf Knuts budskap går ut på. Hjärtligt och varmt välkomna. Information kan översättas med upplysning och underrättelse. Och det betyder att det har två innebörder, nämligen å ena sidan data och å andra sidan den innebörd en mottagare lägger i givna data. Information är en avslutad helhet som inte nödvändigtvis behöver leda till någon form av reaktion. Och i det här sammanhanget vill jag bara påminna er om att vårt samhälle faktiskt kallas för informationssamhälle. Vi har idag möjlighet att rent tekniskt sprida information snabbt genom telekommunikation och genom elektronik. Och båda de här orden, både telekommunikation och elektronik, är högstatusord. De är modeord idag. Utvecklingen är kolossalt snabb och därför är information nödvändig för att samhället ska kunna utvecklas. Det anknöt kommundirektören till när han menar att biblioteken skulle vara bra som ställen där information kan förmedlas. Snabb information är också viktig för att man ska hänga med och inom den vetenskapliga världen också för att grundforskning ska kunna göras snabbt och för att man ska undvika dubbelforskning. Den här typen av informationsförsörjning
har visat sig vara särskilt viktig inom naturvetenskaperna, där teknologin har bidragit till att göra förutsättningarna och där biokemin och medicinen i högsta grad drar nytta av att vi har den snabba informationen. Och vi vet alla hur beroende vi är av biokemin och av medicinen. Och därför går det lätt så att vi också anser att information är kolossalt viktig och att den sker snabbt. Biblioteken vill gärna ta ansvar för den här snabba informationsspridningen. De vill gärna vara med i processen. De vill gärna bevaka informationsflöde så gott det går. Det här tror jag att man kan förklara bland annat genom att biblioteken av hävd inte har varit vinstbringande institutioner. Tvärtom har de alltid kostat och man har aldrig kunnat visa med riktigt påtagliga siffror att biblioteket ger någon vinst åt kommunen. I dagens samhälle där pengarna spelar en kolossalt stor roll, där man nästan kan säga att pengarna regerar världen, måste ju en institution som bara kostar automatiskt ses som någonting mindre värt. Och därför är det helt förståeligt att biblioteken som en del av informationsprocessen kan uppfattas som vinstbringande. En samarbetsgrupp som kan öka informationsflödet i kommunen och på det sättet bidra till en utveckling. De får en del av äran och biblioteken börjar plötsligt räknas för någonting. Om man ser biblioteken som en informationsspridande central blir information, alltså ordet information, automatiskt ett positivt laddat begrepp. På det här sättet kan man se att information som är snabb och som är rentabil, som är lönsam och som är effektiv är utan tvekan den som passar bäst in i vår mentalitet idag. Och visheten kommer utan tvekan på jumboplats. Och det är nog hög tid att vi börjar tänka om här. Mera chans till vishetsinlärning behövs. Och det är bibliotekens uppgift att värna om den här sektorn. Eller man kan ge biblioteken i uppdrag att, som Gunnar Adler Karlsson säger, prioritera kunskap framför information och vishet framför kunskap. Bästa festpublik. För ett par månader sedan så fick jag möjlighet att följa med på en fiskresa till Norge. Och eftersom jag inte så speciellt bevandrad i det här med laxfångandets ädla konst så gav det mig anledning att besöka biblioteket i Pormo. Och under tiden som jag befann mig där, sökte efter de här fiskeböckerna, så fick jag höra en finsktalande person som kom in och frågade efter böcker om släkting Tsekku. Det visade sig att han hette Erkki Korpio. Han bodde i Tervakoski och hade fram till 30-talet hett Tseklund, hade han haft som efternamn. Det finns för hela på 30-talet. Hans förfäder hade på 1860-talet flyttat till Tammerfors och han besökte nu för första gången våra trakter för att söka sig efter sina släktrötter. Det visade sig också att senare att vi faktiskt hade haft samma förfäder. Ända från början av 1700-talet till mitten på 1800-talet.
då en son i Stumbark har flyttat till Tammerfors. Jag besöker tyvärr biblioteket i Pormo ganska sällan. Så det var en förunderlig tillfällighet att jag råkade befinna mig där när han kom. Men det gav i alla fall möjlighet till en kontakt som gav, har givit mycket och kan ge mycket. Hela händelsen beskriver i sig, tycker jag, nästan hela biblioteksväsendets funktion. Nämligen sökandet och användandet av andra människors erfarenheter. På samma gång kommer vi i kontakt med människor, människoöden. I verkligheten i nutid, som är det fallet, som sker ofta säkert på bibliotek. Men kanske framförallt i boken, med romanfigurerna, författarna och i memoarböckernas människor. I biblioteken, i biblioteksinstitutionen, finns i princip all mänsklig kunskap, fakta, erfarenhet och visdom samlad. Till nytta och glädje för oss alla, i alla livssituationer, i alla åldrar, vad slags behov vi nästan än kan ha. Må detta vårt nya kommunbibliotek med framgång få följa sin viktiga del i denna uppgift. Må det härmed också vara invigt. Vi har just varit med om att inviga Pedersöre huvudbiblioteks nya, fina och ändamålsenliga utrymmen. Och vi har med oss här chefsbibliotekarie Solveig Lund, eller bibliotekschef Solveig Lund. Och jag antar, jag kan tänka mig att du är lika glad som vi andra kommuninvånare idag över de här fina utrymmena. Lånestatistiken visar ju att utlåningen har gått öka oerhört. På vilket sätt har ni tänkt från bibliotekets sida utöka servicen med öppethållningstiden? No, vi har nu för nästa års budgetförslag så har vi inne att vi ska försöka börja ha öppet också på lördagar. Det här ska vi klara med personalresurserna på det viset att personal från hela kommunens biblioteksväsen ska sköta om den här öppethållningstiden då, på lördagarna. Så att vi får se vad som besluts i budget. Det är för det faktiskt önskemål också från kommuninvånarnas sida att det skulle bli så att man då tills det skulle kunna omdisponera helt enkelt tiderna för att man ska kunna hålla öppet på lördag. Ja, och vi har också märkt att det är många som faktiskt har önskat sig det här och därför tycker vi också själva att det skulle vara viktigt. Vi är glada över de här utrymmena och vi önskar er lycka till och hoppas att ni ska trivas i dessa nya utrymmen.